tre Thomas Jansson med många härliga intryck. Dina största den här dagen? Ja, mina tre då idag är ju då självklart Simon Sjödin, svenska rekord. Och en bra semifinalseger. Ja, oh ja, mer än men om vi kortfattat tar det. Jolin, bronsmedalj. Mm. Och Josefin Lillhagus personliga rekord och Sveriges näst snabbaste tid genom tiden. Någonsin. Ja. Du blev lite rörd av Jolin Höstman. Det har du alltså sett. Ja, ja det blev jag. Ja. Sen en fjärde grej, det är tendensen att vi slår många personliga rekord och hur bra simningar håller i sig. Och det är ju faktiskt väldigt viktigt att våra tränare och de aktiva har kontroll på det de gör. Mm. Så jag är jävligt nöjd. Har du någon kommentar kring Therese Alshammars tre stycken 100 prisinslag? Nej, egentligen inte. Det ska bli spännande att höra hur de resonerar efter det där. Nej, det har jag inte. Hon var jävligt trött när hon kom i mål. Tackar vi så mycket för den tredje dagens summering av förbundskaptenen Thomas Jansson.